Här träffar man på Sontans Avenue sommar 89. Hon gråt när hon var full och sång när hon var min. Hej Sara Kadefors, välkommen till Book Your Life. Tack så mycket. Hur känns det att möta din publik här live ikväll? Ja, det kanske inte är min publik, det kanske är Jon Espers publik. Nej men jag tycker att det är alltid kul att träffa publiken, alltså det måste jag ändå säga. Även om många ofta är rätt blyga och inte vågar direkt kasta ur sig frågor, så är det ändå, vilka är de? Att bara få ett ansikte på folk är ju bara det roligt, för att man sitter så mycket ensam när man skriver. Vad är det som lockar er med det här konceptet Book Your Life? Det är så att jag är lärare och undervisar svenska och engelska. Jag tänkte att jag blir lite inspirerad här ikväll. Så jag gör det som lite kompetensutveckling. Ja, jag tyckte det var jättespännande att höra Sara Kadefors prata. Men nu känner jag till den. Känner jag faktiskt inte till den norska författaren. Det är spännande det också. Vi har hört att han är rockstjärna. Oh, då hoppas jag att han drar av en låt. Hej Hillevi Wahl. Du är författare och aktuell med boken Hungerflickan och har kommit hit ikväll. Vad lockar dig med Book Your Life? Och det är så mycket. Jag älskar ju Sara Kadefors till exempel. Och tycker jag är jättekul att se henne. Men även det här att man får se hur andra är när de håller föredrag. Eller hur det är så kul att se proffsen när de jobbar. Man lär sig alltid något nytt. Så det, ja, men det är jättekul. Och så det här med att det är lite festligt. Det ska ju vara så runt böcker. Varmt välkommen upp på scenen Sara Kadefors. Jag gjorde ju faktiskt en intervju med dig när jag var 23 eller någonting. Även om jag har någon liten minneslucka. Då bodde du i Göteborg och du var en av Sveriges största radiostjärnor på 90-talet. Man lyssnade på dig i morgonpasset. Varför bytte du karriär och började skriva böcker? Vad som hände var att jag 96 satte mig ner för första gången på många år. För att jag fick barn. Och när man ammar ett barn kan man inte springa omkring helt galet. Nej, det går inte. Kanske går man. Och det var så skönt att sitta ner. Det var bara så oerhört befriande med den här tystnaden och med lugnet. Att ingen ringde och frågade från en äcklig kvällstidning om vad man tyckte om saker. Och man fick inte läsa i tidningen om att man var dum i huvudet. Och ingen kom fram på krogen längre och hatade. Bara en dag när jag satt här kände jag vill inte tillbaka. Och då blev det mer att allting öppnade sig. Liksom. Vad ska man göra med sitt liv? Jag kanske kan använda mig av någonting, ja, något jag har lärt mig under de här åren. Och det jag upplevde att jag hade lärt mig var ju att jag hade lärt mig att berätta för människor. Och att också lärt mig att lita på att jag hade något att berätta först och främst. Vågat tro på att jag var värd att ta en plats. Det tar år för många. För mig till exempel. Så att, det kom naturligt att jag började skriva. Nu vill jag presentera, jag är väldigt stolt att kunna göra det, en av Europas största författare, Jo Nesbø. Varmt välkommen. Beskriv Pansarhjärta. Det begynner med att det är en ung norsk politikvinna som har reist till Hongkong för att leta efter en man som polisen är nödt att ha tag i Hongkong. Och efter att ha lett väldigt länge så finner hon honom på ett ställe som heter Chungking Mansion, som är fem höjblocker som ligger mitt i Hongkong, där det är massa små härberg, hoteller, bönerum, skomaker, träningsstudio. Alltså du kan leva ett helt liv inne på Chungking Mansion i Hongkong utan att måtte bevega dig utendörs. Och eftersom vi har så dålig koll på då din rockkarriär så tänkte jag att vi måste lyssna lite. Ja. Eller hur? Ja. Som kommer och som går. Är det här riktigt hit i Norge? Ja. Jo, tack.